Amerikanska filmare följde moder Teresa i 10 olika länder under 5 års tid. Hennes kärleksmission har väckt sympati och beundran över hela världen. Hon tog emot Nobels fredspris 1979 med kommentaren: pengarna tillhör de fattiga. Hennes grundregler är enkla. De som behöver ska få hjälp. De som ingen annan hjälper ska hjälpas. Det viktigaste i hjälpen är kärleken. Yesterday he came in as a dead man and today he's eating so nicely. And rice, what did that? Moder Teresa visas här i TV1 på julafton klockan 18:10.